Hej, mitt namn är Sebastian Karlsson. Jag jobbar på Sandbackens rör i Motala. Hej, Robin Andersson, 28 år gammal, projektledare på Caverion Rör. Det intressanta med att vara VVS-montör är att man får komma ut och testa på olika utmaningar och träffa nytt folk. Man får lösa olika problem varenda dag. Ingen dag är samma som den innan. Jag tycker man ska gå den här utbildningen för att det är ett bristyrke. Det är dåligt med folk i branschen. Det kommer vara många som kommer gå i pension framöver. Det är väldigt roligt och givande jobb där man får träffa mycket nytt folk. Man får lära sig nya saker och få se roliga platser. Det är ju brist på rörmokare just nu, men det kommer nog bli ännu värre snart med tanke på att de som är lite äldre kommer gå i pension och då måste det in med lite nytt folk. Yrket idag är inte som det en gång har varit och som många kanske tror att det är. Det är inte så skitigt som vi har en gång haft det på den här branschen. Det är heller inte så mycket tunga lyft och det passar både killar som tjejer och det är väldigt brett och jättebra yrke. Fördelen med att vara lärling är att man får vara ute och jobba på plats och se hur det faktiskt går till i verkligheten. Man knyter mycket kontakter, man träffar väldigt mycket nytt folk. Man får ta hjälp av de man går under, där det är erfarna montörer som visar hur man ska arbeta. Tips och tricks hur man ska gå tillväga för att göra det så enkelt och smidigt som möjligt. Det tycker jag i alla fall är den största fördelen. Jag tycker det är väldigt roligt och intressant yrke, så jag tycker just du borde söka. Både tjej och kille, alla kan jobba som en rörmokare. Jag tycker du ska söka den här utbildningen, för vem vet så kanske du och jag är kollegor om ett par år.